Nice. En se, de är tre här, de är tre här. Gå, ah, snabbt, snabbt, snabbt. Gå. Har du hört en trädare? Ja. En CT, en... Där är han. Nice! Den där nöjden med... Jag håller mid. Typ. En är arch. En lib. Jag är ett HP alltså. Jag mår riktigt dåligt. En är lib, 100%. De har en AVP också, så pika inte för mycket. Jag var ju där nu för kontakt per second. Okej. Okay. Ja, jag ställer alltså. Lib. Mid-midden. Mid-bed, okay. Bra. Sista två are lib-arch, så långa. Varför smakar han pit? Fan. Nice! Varför smakar han pit för? Alltså det är så jävla läskigt. Jag står helt öppet banan och så smäller och smoker. Så ser jag liksom en boosten, första lådan, en coil och en CT. Alla bara missar någonting. Sjukt att ingen av de tre ruttade när vi fick en ner van. Ja. Då hade säcken stod där, men det är lugnt, jag har hela oss. Ja. Arvid kommer att springa förbi och kasta teckningen. Vilken drive-by vid oss. Drog en bärra på honom. Drive-by. Sparkar honom.